Så de kommer gripa alla. Jag började kolla omkring mig. Jag bara, bah mannen, jag är full. Jag omringade av Island. De kommer hjälpa mig. Förstår du? Jag lastade av båtar. Med 1 ton, 2 ton, 3 ton, 800. Nej, jag var färsk på kartellbusiness. Just det, just det. Så jag bara, jag kör. Jag skiter i det. Förstår du? Ja, nu är allting där i safehousen. Mm. Det är typ 1 ton kokain där. Förstår du? Men kände du någonstans att så här, du var untouchable nästan? Jo, mina damer och herrar, varmt välkomna ska ni vara tillbaka till ännu ett avsnitt av Säga Svär-podden. Och det här är inte vilket avsnitt som helst. Det här är ett extremt efterlängtat avsnitt av alla våra tittare, lyssnare och alla som har hängt med. Och framförallt mig själv också, för att jag intervjuade den här personen sist. Och ni som hängde med, ni njöt säkert av den intervjun. För du gjorde jag, det var så spännande, fascinerande. Men jag hann tyvärr inte klart med alla frågor. Och nu har vi tillbaka mannen himself, Don Leo, kinesen Carmona. Hur läget? Tjena, tjena, tack. Det är bra, tack för att du bjöd in mig. Och sen ska du veta att du får en väldigt exklusiv berättelse nu. För att den här har inte jag berättat till någon. Den har jag sparat. Egentligen har jag sparat den för att kunna släppa den som bok. Skriva ner den som bok. Mm. Men eftersom jag är ute nu och typ, jag måste åka in för att kunna skriva en bok igen. Just det, jag hoppas du slipper det då. Nej, det är därför jag säger det nu, så jag slipper. Ja. Så vet du, nej, så jag tänker, jag droppar det här hos dig. I din podd, du vet, för att hjälpa att bygga upp det också, respekt. Jag gillar de små. Jag gillar att hjälpa de små. Så vi är här, bro. Du kommer få en exklusiv. Alltså, dunder, bro. Jag är fett tacksam och taggad för att jag får äran att intervjua dig och höra om ditt liv och allt du har varit med om. Det är helt crazy. Alltså, när man lyssnar på din bok, och jag rekommenderar alla där ute att lyssna på den. Spelet är spelet, heter den. Eller köpa och läsa den om man vill. Jag lyssnade på den på ljudbok i Storytel eller något sånt där. BookBeat, jag kommer inte ihåg. Whatever. Men där lyssnade jag och sen vart jag helt fascinerad. Jag hörde av mig till dig då. Och den här exklusiva historien som du inte har berättat till någon. Vi går inte in på den ännu. Vi sparar lite på den. Vi fortsätter på första där. Så sista frågan, var var vi någonstans då? Precis, vi fortsätter där vi slutade. Vi slutade i Arlanda. Nej, vart var vi? Mordet på Volkan var det, basically. Ja, just det. Vi slutade där och jag skulle börja fråga frågor om fängelset egentligen. Men vi ska inte komma dit än. Men då är det perfekt, för att då kan vi gå tillbaka i tiden. Kommer du ihåg att jag berättade tidigare i berättelsen, så berättade jag att jag åkte till Spanien. Att jag rymde till Spanien för jag var efterlyst av polisen eftersom Volkan hade tjallat. Just det. Det här var innan Volkan hade blivit klippt, va? Precis. Ja, det här var innan. Det här är en avstickare som jag har lämnat utanför alla mina berättelser tidigare. Okej. Okay. Och du berättade då, om jag minns rätt, att du var med någon kompis som du var narko, sa du. Och ni ringde till Volkan den gången, den sista gången, för exakt, det här. Exakt. Just nu det. Jag ska berätta dig hur jag ens kom dit i Spanien och så vidare. Men först och främst vill jag bara berätta hur, du vet, när Volkan började prata med polisen. Ja. Så kommer du ihåg den här polisen som tog ut mig från häktet? Ja, han, vad kallade vi han? Underrättelseagent. Precis, han var en fixare eller vad var ordet för det? Hanterare. Så var det. Just det, den här shunon, jag ville inte ha direkt kontakt med honom. Så jag ringde den där killen som hämtade han till mig. Och jag ringde den och sa bara, lyssna, jag behöver information om den här turken, vad han håller på med och så vidare. Förstår du? Alltså, du vet, det börjar gå snack att han ska börja snacka. Alltså innan han började gola faktiskt. Ja. Så gick det rykten. Ja, precis, förstår du. Och vad heter det, för det var belöning och så vidare. Så jag går till den här snubben då. Det är en romer, jag ska inte säga zigenare. Det är en romer. I alla fall han hade kontakt med den här polisen. Och sen längre fram, det kommer visa att den här romen var också polisinformatör. Men det kan vi komma längre fram. Okay. Då, jag visste inte han var polisinformatör. Jag trodde, han känner någon polis, förstår du. Så jag säger till honom, ej, lyssna, hur mycket tar han för information? Han tar sig så mycket. Så jag ger han så 20-30 lax varje gång, du vet. Så de tar betalt för det här då? Jag vet inte om den här romern lurade mig. Att han var golare åt den här polisen. Och han behövde inte liksom betala till honom. Han stoppade pengarna i egen ficka. Det vet jag inte om. Just det. Men jag tvättade mina händer så. Jag sa, lyssna, betala honom. Jag vill ha information. Just det. Då du känner att du har gjort rätt för dig idag. Gett cash. Ja, du vet. Förstår du. Så vet du, så den här polisen, han började informera, du vet, till oss också vad som hände med utredningen. Och då han säger att Volkan, han har börjat snacka. Och att snart han är på väg till Sverige för att gå in i vittnesskyddsprogram och så vidare. Alltså okej, okay, så han berättar, typ polisen berättar överenskommelsen mellan Volkan och polisen. Jajaja, och processen. Ah, bo, den här underrättelseagenten hanterar det. Damn.
Så han berättar och jag för informationen vidare till alla grabbar. Vi bara lyssnar. Den här ena när han säger att han är på väg hit och gula. Så den som vill tagga, tagga, måste tagga. Det är bekräftat nu igen. Ja. Abo. Så jag typ lyssnar på det. Och han sa det en gång innan. Han säger, lyssna, ni måste bara tagga härifrån. Men jag tog inte det på riktigt. Jag bara, nej, men de har ingenting på mig. Knulla dem, du vet, förstår du? Alltså, vad ska de göra mot mig? Jag har inte lämnat DNA, jag har inte lämnat någonting. Mm. Vad ska de göra? Mm. Men ändå, jag skulle sitta häktad för han ljuger ju, förstår du? Så ändå, det är en häktning. Mm. Och det ringer till mig en gång igen, den här romen då. Just en det. Gång, jag är på väg, egentligen jag är ute i stan och snurrar. Ja, nu du bara lever life. Ja, jag är ute i stan och snurrar, gör lite ärenden och så. Så här, vi firar 3, 4, 5 på eftermiddag. Och då ringer till mig den här romen, hej, lyssna. Du måste tagga. Hans ena ringer och säger att du måste tagga, de kommer gripa nu allihopa. Mm. Förstår du? Så jag hade flera lurar. Jag ringde mig på en sån här lur som jag hade helt, en sån här trap phone, du, som jag hade typ i 2 dagar. Burner. Ja, exakt. Ah. Jag ringde mig på den. Så jag har min andra. Och på min andra, jag skulle gå ut och festa. För så jag har planerat att jag skulle gå ut till Stureplan med några grabbar. Så jag tänker, ej, jag kollar omkring mig, det är fullt med aina. Så du vet, det är såna, de ser ut nästan som Säpo aina, förstår du? Okej, hur vet du att det var aina där? Ja, var de klädda i polisuniformen? Ja, man, du vet, du ser en aina blick eller aina, hur de rör sig, hur de tittar. Ah, okej, det var civilare alltså. Så jag helt plötsligt när han sa, de kommer gripa alla. Jag börjar kolla omkring mig, jag bara, bah, man, jag är fullt, jag omringar av aina. De kommer hjälp mig, du vet, förstår du? Damn. Så jag åker, jag fortsätter, du vet, med den här Stureplanskvällen. Jag bara, bro, vi ska ha fett kul, Stureplan ikväll, vi ska göra horhus. Det är såna här grejer. Jani, jag ska gå festa. Jag ska bara hem och byta om. Så jag åker hem, du vet. Jag parkerar bilen utanför porten. Jag hade flyttat då för att det var i krig, jag förstår. Så jag bodde inte i stan. Jag bodde i Hässelby. Visste folk om det? Eller du hade liksom flytt? Nej, liksom. Det var min safe house. Ja, det var min safe house. Så jag åkte ända till Hässelby. Och polisen, de följde efter mig. Jag hade värsta spanet i Hässelby. Så jag bara, hur ska jag bli av med dem? Jag fortsätter och leka, ej bro, jag ska bara duscha sen. Jag kommer direkt, jag hoppar i bilen. Vi ska fucka ur, Janne, du vet, såna här. Fixa ladd, mannen, vad finns det? Så jag går upp, mannen. Jag packar mina väskor, du vet, så fort jag bara kan. Jag ringer min andra bror, du vet, på den här, vi hade burners, du vet. Så jag ringer, ej bro, lyssna, det är tyvärr knas. Mm. Det blir ingen haffla, grabbar. Nej, bro, de kommer knulla oss. Jag är omringad av vajna, vi måste tagga. Och då, min bror, han bara, okej, var ska vi träffas? Så vi bestämde stället där vi skulle träffas, du vet. Mm. Så jag bara packar väska och sen jag taggar ut genom källarna. Du vet, det är så här källargången, du vet, i Hässelby gård. Så du kan gå från port till port till port till port. Ja. Så jag lämnar bilen där utanför, jag taggar port till port till port. Och så gick jag ut någon helt annanstans. Så polisen, de stod där och kollade, tror jag skulle gå ut och festa. För jag sa ju det på min vanliga telefon, de väntar. De avlyssnade. Ja, ja, jag taggade ja. Där till min broder. Ja. Och på vägen, jag beställde en bil av en bilhandlare. Jag bara, lyssna, vilken bil har du inne? Han bara, jag har den här. Okej, parkera den där, lägg nyckeln på däcket. Jag behöver den nu. Så. Var det här den här bilhandlaren du nämner i boken i Kungsholmen? Nej. Det var en annan. Det här är den där romen. Samma, okej. Okay, jag bara, bror. Lämna en bil där, lägg vad heter det, nyckeln på däcken. Mm. Vi löser pengar, det är inga, du vet, mannen. Jag är god för pengar, han bara, inga problem. För jag hade redan köpt, du vet, den här Volvon 850 som jag använder som en ren bil. Jag hade köpt den av han också. Okej, okay, den till Arlanda. Exakt. Så vad heter det? Så jag bara lämnade nyckeln där, så jag ringde min andra bror. Så jag bara, tack, det försvann. Vi åkte tunnelbana höger, vänster, ner och upp och du vet. Tillsammans efter att vi hade träffats. Vi hoppade in i den här bilen och vi åkte raka vägen till Spanien direkt. Okej, men så du gick i de här källargångarna i Hässelby och sen tog du tunnelbanan och träffade dina boys. Nej, min grabb bara. Det är bara en grabb. I stan är det vart de andra sig. Jag har redan varnat dem. Klarar er det? De kommer plocka oss. Men vart möttes ni då i stan? Nej, vi möttes i Enskede. Okej, så du tog tunnelbanan eller? Ja, tunnelbanan till Enskede där. Han var också där. Mm. Och sen nyckeln, han hade lagt bilen där. Vet du, nyckeln på däcken i Enskede. Så därifrån vi taggade raka vägen till Spanien. Och du hade med dig din resväska som du packade? Ja, du vet, para. Och sen med han och vi taggade ner. Hade ni cash i väskan då? Ja, jag hade cash i väskan, men inte, du vet, stora cash. Nej, för man. Så vi klarade oss. Ja. Sen vi åkte ner, han och jag. Och där nere i Spanien, vi kom ner till Spanien, du vet. Barcelona.
Tamam. Och jag hade varit, det här är 2002, och jag hade varit i Barcelona typ år 2000. Mm. Och jag tyckte det var skitfett Barcelona. Ja, det är en dunderstad. Så jag älskade Barcelona. Jag bara, någon gång jag ska komma tillbaka syd, jag ska köpa lägenhet, jag ska göra det, jag förstår det så. Så vi åker ner, man, han är till Barca, vi träffar hans f***, du vet. Mm. Hans f***, det är den här kartellsnubben. Ah, okej. Okay. Men ja. I boken, har du skrivit om Manolo. Den Manolo i boken. Det är han som är Manolo. Men var det hans f*** eller farbror? Nej, nej, nej. Ah, ja, okej. Ja. Nu det är hans f***, men där jag skrev det hans farbror. Jag fattar, okej. Okay. Så Manolo, ja. Ah, så det var din, och är din barndomsvän i Jordbro? Ja, ah, det är min bror. Det är han som typ, vi har varit, vad heter det, vänner sedan små. Just det. Och vad heter det, så vi kommer, jag kommer ner dit, vi träffar hans, vad heter det, kartell f*** med hans f*** då, du vet. Alltså hans f*** är riktig så här ghetto, du vet. Han blev väl utvisad från Sverige? Ja, ah, exakt. Så han hade varit i Sydamerika efter han blev utvisad. Han hade byggt upp sig där, du vet, i Sydamerika. Det är jobbigt att bygga upp sig. Det är, ja, det är djungeln på riktigt där. Exakt. Så han hade hamnat i Spanien då. Mm. Han hade träffat bra kontakter. Och sedan började jobba med dem där för en kartell, du vet. Mm, alltså sydamerikansk kartell. Precis. Och de hade, han hade varit där nere, du vet. Och tagit hand om deras pengar, du vet. Alltså alla pengar som blev av... Och omsättningen och grejer, så såg han till så att han packade på folk, förstår du? Mm. Massa pengar. Så han hittade en massa folk som han packade ner och skickade ner till Venezuela hela tiden. Typ. Det var typ det där jobbet han gjorde. Och sen, precis när vi kom dit, så skulle han börja med vad heter det? Med distribution. Okej, okay. Så han hamnade i Spanien, han började liksom hitta människor i behov. Nej, så nej, nej, bro. Han, den här shunon, han, vad heter det, han... Manolo, ja. Han, bro, han jobbade med stora grabbar där nere i Sydamerika som hade jobbat med Cosa Nostra, du vet, okay. Och stora karteller. Mm. Så han fick jobb i Spanien av dem, förstår du? Ja, men att, med dem. Att ta hand om pengarna. Precis, så att han skulle skicka pengar från Europa, ja, till Sydamerika. Exakt, sen avlastning av båtar, okay. Och distribution, förstår du? Så han hade precis börjat med det. Ja. Och sen kommer vi ner, du vet. Okej, okay. Och då ni träffade han, ja, då jag... ni hade byggt upp er i Sverige. Ja, jag kommer med min broder, vi har precis gjort det här rånet, du vet. Och gjort det här horhuset i Sverige. Så vi kommer ner, jag riskerar, jag tänker, vi kanske åker på en 10 eller någonting. Man vet aldrig, du vet, förstår du? På grund av... Den här Volkan, golaren, du vet, man är ändå lite naiv, förstår du? Just det, på grund av Arlanda då, ja. Ja, självklart. Men när du pratar om DNA, innan vi fortsätter storyn, förlåt, jag avbryter här, Leo. När du pratar att vi var smarta med att inte lämna DNA, hur gjorde ni det? Alltså, hur är ni medvetna om vad som är att lämna DNA? Du måste ha helt nya kläder, bro. Så när du begår rånet, helt oanvända kläder? Ja. Och sen hårstrån och sånt där? Nej, du måste ha mössa på dig hela tiden, luva. Och sen du måste bränna. Alltså bilarna du åker i måste du bränna. Med material, alltså kläderna och allting? Ja, allt. Okej. Okay. Okej, okay, så vi är tillbaka i Sydamerika. Han började distribuera till din barndomsvän. Manolo kallar vi honom nu. Då. Exakt, så han kommer ner och vi kommer ner med den här hettan, du vet. Ja. Jag kommer ner dit. Och sen han bara, vilken fitta den här turken, horunge, hur kan han göra så mot dig, mannen? Mm. Och han gillade också att han tyckte det var fett jobb, du vet. För den här snubben, han är superkriminell, du vet. Alltså han är, du vet, värre kriminell än han. Alltså, om du tror att jag är kriminell, du har inte träffat han. Okej, jag är inte kriminell idag. Nej. Men som jag innan, förstår du? I alla fall, jag kommer ner dit, jag kommer med min broder och sen vi börjar prata. Jag bara, så vad hände här nere då? Jag var lite nyfiken, karteller och du vet, det var på riktigt. Ja, men karteller, jag har alltid sett upp till karteller, du vet, förstår du? För att jag är sydamerikan. Så det är kartellerna typ som smugglar till USA, du vet. Och Pablo Escobar och de här. Ja, du vet, de krigar mot USA, de hatar USA, du vet. Just det. De skickar en massa koks till USA och Europa, du vet. Just det, konsumenter. Ja, men för allt guld och som spanjorerna och USA, allt och mjölkat våra länder, tog i våra guld, våra naturtillgångar. Plundringar, ja, och nu, du vet, revanschen. Ja, narkos, du vet, de gör den revanschen. Sjukt, jag såg det som hjältar. Jag fattar, bror, jag fattar. Så jag kommer dit, du vet, och bara, får höra han jobbar för kartell. Så jag bara, hej, vad händer? Då, vad tog kartell, vad händer det här? Så han förklarar, han bara, lyssna, vi gör det här och det här. Han boom, bim, bam, där med pengarna hit och dit. Så han bara, lyssna, vi ska köra nu. Vi ska lasta av båtar med 1 ton, 2 ton, 3 ton, 800. Så kommer vi lasta av dem. Vi kommer lägga dem i en distributionslager. Och därifrån vi kommer distribuera till hela Spanien. Mm-hmm. Så han bara, om du vill vara med oss och jobba, du är välkommen. Annars, jag vet att du är på rymmen. Vi fixar lägenhet till dig bara. Så du är där. Men du träffar inte oss och så. Du vet, det är bättre för dig och så vidare. Så,
Så han var ändå schysst, du vet. Han sa till mig, lyssna, du ändå riskerar 10 år. Man vet aldrig vad som händer här. Och du vet, här vi riskerar 20. Ja, på grund av det de gör. Ja, exakt. Så jag bara, du, om det händer någonting här, sen du har en 10 där borta, du vet, förstår du. Så förklara för mig ordentligt. Men jag bara, lyssna, vi pratar här om karteller. Det är klart jag vill lära mig de här kartellgrejerna. Så jag bara, jag kör, jag skiter i, du vet, förstår du. Så då började vi jobba med hela den här grejen, du vet. Jag hämtade, då var okej, men då kör vi hårt. Mm. Och då alla varit hypade, du vet. Så jag bara, vi hämtade lite bilar från Sverige. Därför att på den tiden, du vet, i Spanien, då var ju svenska bilar eller svenska regnummer eller svenska pass, de var oskulda. De var dunder. Ja, ja. Det var toppklass, yani. Ja, bro. Vem ska stoppa det? Vem ska gidra med det? För Sverige, det var ett oskyldigt land, socialistland. Man såg upp till Sverige på den tiden. Ja, tills nu senast. Det har kommit ju folk nu, nyligen. Och de har ju gjort kaos där. Ja, jag har hört att svenska gäng i Spanien, Solkusten, här och var, de har börjat mörda och slakta. Precis, och bomber och hittade det. Så, men på den tiden, svenskarna, de var helt low-key. Mm. Så vi hämtade typ... Fan, många bilar hämtade vi. Vi hämtade... 1, 2, 3, 4. 4 bilar hämtade vi. Från Sverige? Ja, jag hämtade... Ni körde ner dem? Ja, jag hämtade bland annat den här 850. Samma? Ja, några dagar efter, du vet, när vi såg vi hämtade bilar, då kom en annan kusin till våran broder. Han kommer med den här 850. Och då vi visade den till han, den här Manolo. Ja. Jag bara, det var den här 850. Det var den rena bilen. Ja, jag tog med mig väskan också där jag hade mina pengar. Du vet, jag tog alla pengar efteråt. Jag hade den med mig också i bilen där. Förstår du? Ja, sjukt. Finns den väskan kvar, bror? Nej. Ja, vad, du kunde sålt den. Jag vet. Med autograf. Men i alla fall, så bilen kommer dit. Vi chillar där. Bilen kommer dit, så vi håller på att, du vet, göra en flotta. Mm. Förstår du, med bilar, så vi kan börja jobba. Så bilen kom dit och vi visade den till han, till Almanola. Det var den här bilen. Det var här jag låg bakom med de pengarna. Han tog den här bilen direkt. Han bara, lyssna, den här är min bil. Legendarisk bil. Ja, nej, han tänkte, den här bilen, den ger tur. En lycka. Ja, det här är turbil. Så han tog den direkt. Och sen har Lon Maria där i mitten. Han bara, okej, vi kör. Let's go, den är virgin. Virgin. Så det var tjock roligt, du vet. Mm. Men sen i alla fall... I början, du vet, när jag kom dit, jag var ju helt färsk, man. Du vet, man får ju börja som dräng. Du var inte färsk, bro. Ja, där nere kanske, bro, färsk, ja, men nej, i Sverige, bror. Nej, jag var färsk på kartellbusiness. Just det. Jag hade aldrig gjort knarkaffärer i Sverige. Mm. Alltså, förutom, du vet, när jag var liten, sådär, när jag var 19-20. Mm. Men det här, bror, är professionell nivå, förstår internationell. Ja, internationell, professionell, bror. Mm. Det är ingen lek, förstår du. Så jag var ju färsk. Så jag kommer att ha, jag hämtade en Audi A4, du vet. Där uppe på de Audi, jag och min vän, det är en sån här, du gör så, alltså på baksidan kombi, du gör så, så är det som en svart grej så här, du täcker över bagagen, du vet, förstår du? Så okay. Om någon ser utifrån, de ser bara den här svarta grejen över garagen. Så den ser, den täcker? Eller över bagagen, ja, den diskret. Täcker. Det är som en så här, Ja, jag vet vad du menar, jag har själv en Audi A3 nu, så att jag vet exakt, man öppnar upp den, exakt. Den täcker ordentligt. Det är en sån grej, du vet, och... Och när vi skulle träffa, vad heter det, Jani, du vet, bossen som alltså, ledaren där. Ja, inte bara där, men alltså, typ, han var han var hög i alla fall, men han var typ projektledare. Han sa vad folk skulle göra och inte ska göra. I alla fall när vi kom dit, du vet, vi skulle träffa han. Han var sån här gubbe, skön gubbe, du vet. Han såg ut som, har du sett Sopranos? Ja, jag har sett det. Du vet, Junior. Gubben. Han såg ut som man, fast lite längre, du vet. Han var lite kralligare. Var han colombianer? Nej, han var Okej. I alla fall, så han, vi träffade honom, vi kom dit, hej, kolla, vi har värsta bilen, vi gör så bara, tack. Sådär, han kollade på oss, han bara garvade. Han var glad att se det, eller? Nej, han bara garvade, hej, de har ingen koll på de här grejerna, de är getta, de skiter i, du vet, förstår du? Just det. Sen bara, vi har vapen, vi hämtade, vad heter det, Uzis och Glocks och allt sånt. Så ja, vi har vapen, om någon ena kommer, du vet, vi kör ifrån. Vi klipper dem. Nej, inte klipper dem, men du vet, skjuter mot kylaren. Okay. Han skrattar åt oss, han bara, du vet, du vet, riktiga färskingar. Vad sjukt, han var på en helt annan nivå, Jani. Ja, alltså, du vet, de skickade oss sen till alla de här svenska bilarna. De skickade oss till så här, de hade verkstäder, speciella verkstäder. Där de gjorde sådana här stash house, du vet, alltså stash boxar.
Förstår vad jag menar? Alltså i bilarna. Ja, men de, alltså, de som håller på med det här professionellt, de trycker ju in narkotikan, ja, ja, så men, att den blir en del av bilen. De här snubbarna, till exempel 850 vi hade, den var en 850, inte en kombi, den var en sedan. Mm-hmm. Förstår du? Den 850 i bagaget, de låg som en lönfack i bagaget, förstår du? Mm. Som var så här innan. Så det ser ut som att den är inbyggd i bilen? Precis. Liksom. Ah, exakt. Bagageluckan blir mindre. Ah. Och eftersom det är en Volvo, spanska polisen har ingen koll på Volvo. De har ingen aning. De har koll på Seat och de här bilarna. Just det. Så det, men en svensk polis skulle ha märkt att bagaget den är för liten. Men spansk polis, de fattar inte. Nej. Så de gjorde värsta lönfacket med en knapp också. De gömde en knapp så de tryckte bara och sen bara öppnade. Ah, vad sjukt. Ja, sen fyllde man på grejer och så. Shit, vad sjukt. Ja, så de gör så med bilar, sjuka såhär, grejer där man kunde gömma. Och då man börjar lära sig typ, förstår du? Okej, men så du träffade Manolo, ni fixade de här bilarna, ni lärde er att packa på, och sen vad gjorde ni därefter? Nej, därefter, det var ju vårat typ, ja, ni första jobb, du vet. Vi ska lasta av en båt med 800 kilo kokain. Och den båten hade kommit från Colombia också? Sydamerika, ja, Colombia. De kom från Sydamerika. Mm. Så du vet, vi bara, du vet, en båt, karteller, man har sett bara på filmer. Det är klart, bro. För mig, det är film. Fortfarande, det var film där, jag tänkte, de här, bro, det här är, du ser bara på filmer. Så jag tyckte det var skitspännande, förstår du? Eftersom jag var ändå tung kriminell och jag levde i det här livet och du vet, för mig, det var bara en ny kurs. Mm. Det var som att gå en ny kurs, förstår du? Så det var skönt, vi åkte dit. Och sen var det grabbar, det var några grabbar latinamerikaner, vi fick känna, lära lite känna riktiga latinamerikaner. Mm. Så vi var den svenska gänget, vi användes för att hålla färgen, du vet, förstår du, hyra lägenheter. Mm. Och sen du vet, gå in och lasta och åka med bilar och lämna grejer och så vidare, förstår du, för att oskyldiga passet. Ja, men nej, det är inte bara passet. Jag och mina grabbar, vi körde såna stanstil. Vi hade typ skjorta på oss. Mm. Såna pullover. Åkte Volvo, du vet sådär. Såg ut som affärsmän, familjemän. Ja, ja, typ. Ja, sen min bror, han ser fett snäll ut. Och du vet, jag ser också snäll ut. Han höll på med glasögon. Du vet, så vi var de här som höll färg med våra svenska pass. Så vi kunde ju köra hur mycket grejer som helst. Absolut. Men i alla fall, det första gången man, när de lastade av. De bara, nu har de lastat av. Nu är allting där i safehousen, du. Mm. Det är typ ett ton kokain där. Bror. Så ja, vi kommer med våra bilar. Och ja, vi går upp till lägenheten. Jag kommer in. Jag bara shit. Alltså vardagsrummet. Alltså såna bricks, du vet. Förstår. Det är såna bricks alltså. Mm. Såna här. Och de var med typ. Vad ska man säga. Det är typ som. Du vet såna stearin. Men det är någon sorts silikon. Så de är lite så här hårda, så på, jag vet inte, hundar kan inte lukta på det. Ah, shit, vad smart. Ja, ah, så det var typ rum jag kollade på. Jag bara, ej mannen, det här är sjukt. Jag bara, det här är en annan nivå, mannen. Vad fan gör vi här, bror? Jag bara, det här smäller, bror, det kör för oss. Alltså. Damn, men var det lite nojig då? Nej, bror, det var spännande bara. Mm. Förstår du, det var spännande. För oss, det var bara spännande. Vi bara, ej mannen, kartell. Ett ton kokain, kolla man nu. Det var såhär sjukt bara. Det är sjukt, bro. Ja, ja. Ja. Så typ sen vi bara ladda. Vi bara, vad heter det, lasta våra lasta bilar. Sen vi åkte i smak. Långa sträckor, du vet, i Spanien. Mm. Portugal, Frankrike. Vi åkte tjock långa sträckor. Och sen lastade vi av. Vi lämnade lite på hos andra, du vet. För du vet, karteller, de gör man såhär. De är typ, om det är ton, de delar det på tre stycken. Mm, så eller fyra. 33 kilo. Förstår du? Så vi tog i hand om en kartell och sen lämnade vi till de andra kartellerna. Absolut, sen absolut. Vi ansvarade för typ till exempel 333 kilo eller 400-500 kilo, förstår du? Mm. Som vi la i en lägenhet i Barcelona typ, förstår du? Men den lasten kom till Barcelona först och främst i början? Nej, nej, nej. Vart kom den någonstans? Den kom i Portugal. Okej. Så från Portugal. Så den här lägenheten du nämnde som var full, det var i Portugal. Det var i Portugal. Ja, så okay. Därifrån vi åker dit från Barcelona, lastar på de här fucking bilarna på deras lönfack. Mm. Och sen kör vi med svenska pass och pullover och skjorta och Abba i radio. Så åkte vi hela vägen till våran lägenhet, förstår du? Så vi i våran lägenhet, vi vet det, han Manolo, han var tjock smart, du vet. Så han fixade så här lägenheter där man kunde köra ner med bilen under huset, förstår du? Som ett garage, ja, eller? Ja, exakt. Så man åkte med hiss direkt till lägenheten, mer eller mindre. Ah, bo! Förstår du? Ah, shit. Så vi bara lastade av. Och ett halvt ton kokain i vår fucking lägenhet där vi bodde. För vi var tvungna att vara där och vakta grejerna, du vet.
Men så ni körde med lastbil eller från Portugal till Barcelona? Nej bro, vi körde alla bilar, 850 som var med i Arlanda. Ja. Den tog 50 kilo, den tog så många. Okej. Och sen hade vi fyra andra bilar till. Då fattar jag, ja, och ni körde från Portugal till Barcelona. Ja, så allt som allt, vi laddade på. Ibland fick vi åka två gånger, men just. Vi laddade på, ibland om vi hade, var tvungna att ta hand om 500 kilo, då vi åka flera gånger. Men just om det var 300-400, då var det en gång, förstår du? Ja, okej, då fattar jag. Så åkte vi och lastade av i våra lägenhet. Och i våra lägenhet, mannen, vi alla garderober fullt med kokain. Tack, rum med kokain. Ah. Och där vi satt och chillade, du vet, förstår du? Så vi satt i rum så fullt med kokain. Vi sov där, jag bara, fan. Man skulle ta kläder, man öppnade och man bara, kokain. Kokain, ja. Jag fick inte plats med kläderna på golvet, mannen. Vad stört, län. Ja, det har inte ens gått 2-3 veckor innan det har alla hela den där Arlanda. Alltså vilken verklighet, bror. Från Arlanda till att komma hit nu. Precis, men han varnade mig. Han sa till mig, han bara, lyssna. Det här är ett race. Det här är ett race. Och det här kan hända vad som helst, förstår du? Du kan få 20 år här. Och du har riskerat redan 10 år där borta. Så jag säger till dig, chilla istället. Jag bara, nej, jag vill köra. Vi kör, vadå? Förstår du? Men hur kommer det sig att du var såhär, nej, vi kör fastän han varnar dig? För jag tyckte det var coolt med kartellbror. Jag tänkte, nej, det här är galet, man. Jag måste lära mig det här med kartellbusinessen. Men kände du någonstans att så här, du var untouchable nästan? Nej, inte än, bror. Inte än. Jag tänkte bara att de här grabbarna, vet, de är ju smarta. Förstår du? Och du vet, en sak är den här, när du är inkognito i ett land, till exempel du, alltså ingen vet vem du är, då är det mycket enklare att jobba och göra de här typen av jobb, förstår du? För ingen vet vem du är, du är så low-key, så det går inte att vara mer low-key. Ingen har kartlagt dig på något sätt. Förstår du vad jag menar? Ja. Så därför jag tänkte, vi kan köra det här i 6 månader, 1 år innan ens någon märker att vi gör det här. Förstår du vad jag menar? Att det existerar. Precis, ja, förstår du? Ja, ja, ja. Så jag tänkte, nej, jag har försprång, du vet. Just det. För det hade precis börjat operationen. Han hade inte hållit på så länge, du vet, förstår du? Just det. Men eran kontakt hade inte hållit på länge. Nej, han var noll. Han hade bara tagit hand om pengar och de hade, förstår jag menar. Så jag uppfattar det så alla. Just det, men kartellen hade väl hållit på längre allmänt. Ja. Där, mannen. Ja. Sen 80-talet kanske. Ja, typ. I alla fall. Ja. Så vi kommer till alla de rummen fulla med kokain. Så vad får vi göra? Vi får gå ut och distribuera också. Vi får gå med väska, vi får låta typ 50 kilo. Fick åka och lämna till någon spanjak. Som tog de här laddet. Sen åkte vi hem. Och sen efter en vecka ringde han. Och så gav man pengar för 50 kilo. Det var 250 000 per kilo. Vad var det för valuta på den tiden? Det är euro i Spanien. Förstår jag menar, 100 kilo, det är 25 miljoner kronor. Så vi fick hämta såna fucking bags med pengar. Alltså sjuka pengar. Så, alltså väskor fulla med såna 50 euros, 100 euros. Damn, mannen. Så vi fick lämna grejerna och sen efter en vecka spanjorerna kunde sälja alltså 50-100 kilo på en vecka. Alltså. Ja, men bror, fucking Spanien, alla festar. Ja, sen kom vi och hämtade massa pengar och sen vi lämnade det till bossen. Och sen någon annan kom och hämtade pengarna och så vidare, förstår du. Så vi höll på sådär, alltså typ i kanske 6 månader. Vi höll på. När du höll på så där, tänkte du så här, varenda väska här, det är nästan som en halv Arlandarån. Nu jag gör det här så här enkelt och snabbt typ. Ja, ja, men det var ingen vinst för mig, man. Men hur... Bro, vet du vad vi fick? Vadå? Vi fick i början, du vet, att vi får ju börja som dräng. Det är bara att vara ödmjuk och börja som dräng. Man måste bråka med. Ja, men jag var glad bara. Jag var glad att jag fick vara med grabbarna och jag fick lära mig, du vet, förstår du? Mm. Så vad heter det? Vi fick i alla fall... dela våran team, vi var kanske 5 stycken, vi fick dela typ på såhär 20 kilo. 20 kilo kokain. Som ni själva ska distribuera då? Ja, våra egna, vi gör vad vi vill. Antingen vi låter dem sälja eller, förstår jag menar, det var typ så. Men ju mer tiden gick så fick vi mer förtroende, för de tyckte att vi gjorde bra jobb. Vi var så här, vi körde sån här svensk stil på det, förstår du? De gillade att vi var svenskar, att vi var så low key. Vi syntes inte, du vet. Plus att de gillade också att vi hade vapen och vi var vakna, förstår du? På det sättet. Så de gillade det, förstår du? Okej, okay, och de här 20 kilorna, hur mycket var det i euro då om ni sålde det? Det är 5 miljoner. 5 miljoner, och ni delade det på, vad var det, 5? Ja, 5 pers typ. Så 1 miljon, var det varje vecka det här, eller var det månad? Nej, det var typ några gånger i månaden typ.
Ja, men det är fett bra lön då, om du får 2 miljoner i månaden. Det... Ja, alltså, ja, alltså, men du riskerar ju också. Du riskerar fett mycket, ja, absolut. Men ja, jämfört med, förutom nu Arlandarånet kan du inte göra varannan vecka, förstår nej, du? Nej, nej. Nej, men på det här, du vet, det fanns ändå en... Man byggde, man kom ju upp hela tiden, förstår du? Så, så till slut, du vet, de sa såhär, okej, men ni kan köpa in 100 också om ni vill. Förstår du? Alltså, de testar en, du vet. Du måste ändå gå steg för steg för steg. Du måste se hur, liksom, du är pålitlig, om du är duktig, vad du går för, om du är bajsnödig. Mm. Förstår jag menar? Men självklart, de kan inte bara ta in första bästa, liksom. Nej, nej, nej. Och sen till slut, de säger, okej, ni kan köpa 100 kilo. Ni kan dela det 100 kilo. Så då måste vi lägga ut själva och köpa 100 kilo. Då är 100 kilo våra. Men, vi gör, vi sköter distributiongrejen och vi får 100 kilo. Men kunde ni krita de här 100 kilorna då? Nej. Ni måste casha. Vad ska vi krita? Sen de försvinner, de ska knulla oss. Ja, det är klart, det är klart. Nej, det vill inte krita från dem alltså. Nej, jag fattar, men jag tänker om det är kanske 100 kilo, det kanske kostar mycket om man inte har råd, så man kanske kritar och lämnar tillbaka om en vecka. Nej, eller nej, men 100 kilo, du vet, du köper av dem, det är 3 miljoner. Ja, ah, okej, okay, ja, men då ni hade råd. Ja, ja, om vi gick ihop så där. Okej, okay, men låt mig då förstå ännu bättre. Så ni fick varorna i Barcelona och sen vad gjorde ni nej, av? Nej, Portugal. Portugal. Ja, ja, och ni körde dem till Barcelona. Ah. Så det var ert jobb. Ja. Ah. Och distribuera hela Spanien. Vi ibland vi fick åka till Valencia, vi fick åka till vad heter upp till Basken, du vet, Madrid. Okej, okay, så det var ert jobb egentligen. Hämta från Portugal och köra ut till en annan stad i Spanien. Ni lämnade till en spanjor, som du sa. Precis, bara spanjorer, fascister, man. Vi lämnade till fascister också. Mm. Såna spanska fascister, du vet. Vi åkte till Valencia, där lämnade flera hundra till dem. Så de alltså, det var helt sjukt, man. Man träffade alla möjliga sådana. Just det. Sjuka människor, du vet. Ah. Så det var det jag gjorde där nere. Och sen, samtidigt som jag höll på med det här med Volkan ju. Just det. Hela den här grejen var skitjobbig också. Så hur länge höll du på med det här, sa du, ett halvår? Jag skulle säga typ... november... Då jag tror det var oktober, november 2000... Någonstans 2002. Till... Jag höll på hela 2003, man. Så jag höll mig borta från... Jag var ju efterlyst ju. Mm, i Sverige då? Ja, så jag var där. På grund av Arlanda? Exakt. Så jag var där och sen... grabbarna kom och gick. Ibland var jag ensam där också. Förstår du? Så ibland var jag bara i en lägenhet utanför... vad heter det? Sitges där. Utanför Barcelona. För du vet... Mina grabbar, de kom ibland, de var en månad, sen taggade de. 2 månader de jobbade, sen taggade de. Så jag var mycket själv där också. Jag var ute mycket och rörde om där borta. Jag var helt väckt, du vet. Jag åkte runt i en AMG där nere, du vet. Men jag hade falska papper och så också. Men jag hade svenska och jag hade andra falska också. Så identitet då alltså? Ja, exakt. Så jag fick lära känna också många sydamerikaner som jobbade också åt kartellen. Jag hängde med dem mycket också, du vet. De var sköna, vi skrattade mycket och åkte runt. Men sen när hela den här grejen med häktningen på allihopa, alla grabbar och så, då blev det så här att jag ville åka tillbaka igen till Sverige. Vadå då? För att jag var tvungen att och avsluta det här med turken, för han levde ju då. Just det, och det började bli jobbigare och jobbigare med tiden, eller? Ja, så du vet, jag var ju tvungen, det var någonting jag kände mig tvungen att avsluta. Och samtidigt som jag hade redan kört det här med kartellen där nere, jag hade lärt mig nu typ ja, alltså allt, mer eller mindre, hur det funkar ända nerifrån Spanien, nerifrån från Sydamerika upp hela kedjan och vad som behövdes göras och inte göra när det gällde båtar. Så jag hade lärt mig allting och jag gjorde pengar och så vidare, men du vet, det låter ju jävligt, om man ska vara ärlig så där, alltså låter det ju jävligt häftigt, alltså det låter okej, samtidigt häftigt och också det låter ju som att det är mycket pengar det handlar om, för så jag menar att det är mycket omsättning, alltså till exempel 1 ton, det är 250 miljoner kronor. Det är extremt mycket. Det är 250 miljoner kronor. Och hur ofta kommer 1 ton? Är det en gång i månaden? Men jag kommer ihåg, vi åkte en gång till mot Vigo, Celta Vigo, du vet, norra Spanien. Ja, där åt nord. Det är Basken, väst. Ja, nordväst. Nej, inte Basken. Nordväst. Okej.
Vi skulle, det var en båt som skulle komma med 3,5 ton. Alltså bror. Så vi åker dit allihopa. Och vi lurar omkring där i Vigo, det är olika, vi tog in på hostel, vi tog aldrig in på hotell, du vet. Aha. Så vi åkte med våran flotta, du vet. Vi var där, vi var färdiga. Vi väntade bara på, okej, vi ska hämta grejer, så ska vi köra dem. Men vi följde också i nyheter och allt sånt där, det var knas på båten, förstår du? De catchade den? Ja, 3,5 ton. Abba, man. Förstår du, alltså 3,5 ton, alltså i pengar, det är 250 miljoner, det är 750 miljoner. Det är nästan, bror, det är 1 miljard. Nästan 1 miljard? 1 miljard. Aha, och de gick back 1 miljard. Ah. De här gubbarna. Alltså de gick back 1 miljard. Ah. Alltså i vinst på gatan i Spanien. De betalar kanske 2000, 1,5 tusen per kilo, förstår du? Mm. Okej, hur mycket går de back? 15, 30, 50 miljoner eller någonting, va? Ja, ah, det är mycket. Ja, något sånt i alla fall. Ett stort slag var det i alla fall. Ja, stort slag. Jag kommer ihåg, du vet, det var på den tiden där det var någon översvämning där i Celta Vigo, du vet. Så han, våran ledare, han bara, Nolo, du vet, han bara, vi måste hålla färgen, du vet. Mm. Så vi svenskar, vi gick runt och sa där typ i Celta Vigo att vi var svenskar. Och att vi kom och hjälpte för den här översvämningen. Ja, alltså, det är våra, volontär. Ja, volontärer. Vi var volontärer när vi gick till de här hostel, du vet. Så du vet, så han bara, du vet, vår organisation, den heter Rädda Livet. Ah, just det. Så han bara, nosotros tenemos una organización Rädda Livet de Suecia. Ja, ni Rädda Korset, men Rädda Livet. Vi venimos de Suecia, judar aquí. Det han bara, vi kommer från Sverige, vi ska hjälpa, du vet. Just det. Vi gick runt där och smög och väntade på 3,5 ton, du vet. Bror, det är samtidigt att okej, man är värsta narkokartell och så här, man distribuerar och skeppar fram och tillbaka olagliga produkter ganska mycket, men samtidigt man är fett street smart och du vet så här social ingenjörskap, förstår du? Att man kommer på bra ursäkter, man håller färgen, man är charmig, man är du vet så, här, så att man kommer undan. Så, så det är inte bara att man är hardcore gangster hela jävla vägen. Nej, man är det, alltså hörs jag eller? Ja, du hörs. Bro, kan du passa hit den här fladden och kolla? Let's do it. Tack, mina damer och herrar. Vi njuter lite av livet. Det är klart, när man hänger med Don Leo, man måste. Ja, måste. Det här är exklusivt. Ja, på gud. Vet du, jag lyssnade på boken. Sen du beskriver i boken så här att du gillar rom med vanilj efter smak. Sen du bad mig köpa just den här. Så jag förstod, okej, det är den här typen av rom. Men den är dunder, bro, sanning. Ja, den är god. Men så vad jag försöker säga, många i Sverige, det här gangsters, du vet, de är så här, nej bro, jag är bara gangster, jag är gangster hela världen, jag är hård hela vägen. Nej, alltså det grabbarna måste förstå nu, och jag säger det med kärlek bara, alltså jag vill inte trycka ner någon eller säga att jag är bättre än någon annan. Det är bara så här, kriminalitet, det är vetenskap. Alltså, om du vill bli en lyckad kriminell, du måste göra din läxa, och du måste vara ödmjuk. Du måste börja som dräng, vara ödmjuk, lyssna och bygga upp det och vara väldigt nyfiken på kunskap. Förstår du vad jag menar? För det är som att gå i skolan, du vet. Det är som en karriär. Alltså kriminalitet, det är en karriär. Och alla hasslerier inom kriminalitet, det är ett vetenskap också. Det du vet. Vem som helst klarar inte av de här grejerna. Förstår du? Så det är det folk måste förstå. Att kriminalitet är mycket mer än att mörda folk. Just nu i Sverige vi har som en psykos, att folk tror att mörda, då är du en jättestor kriminell och gangster, förstår jag menar. Men egentligen, mördare, det är så en liten del av själva businessen, förstår du? Till exempel gangstrarna, om vi dissekerar det här nu, vi pratar om gangstrarna, om jugoslaverna och alla de här som var gangstrar, de hade dörrar. 90-talet. Ja, de hade behövt skydda verksamhet, utpressning, dobbleri, prostitution, narkotika. De hade alla de här elementen och de såg till att det funkade så gott det bara gick och tjänade pengar på och inte störde poliser, inte ville ha så mycket erfarenhet, inte så mycket uppmärksamhet av media. De gjorde det på ett sätt som egentligen the main huvudgrejen var ju att göra pengar. Mm. Och sen, om det blev lite friktion, konflikter, om någon gjorde fel på något sätt, bla bla, då var man tvungen att mörda. Och då hade du de här torpederna. Förstår du? Mm. Och torpederna var respekterade. Det är ingen snack om saken. Ingen idrar med en torped. Förstår du? Men torpeden hörde till en större sak. Förstår du?
Och det var ju samma sak med rånen. Rånen hade ingenting med mörda att göra överhuvudtaget. Och det var ändå en stor grej där man gjorde mycket pengar. Och det var liksom någonting man var tvungen att lära sig och gå i skolan. Alltså du fick verkligen plugga det här. Du började med smash and grab kanske? Ja, du började ju först med snatta och sen du började med bara smash and grab. Sen du, alltså på butiker, vanliga bilar. Sen du började de här exklusiva smash and grab när du kör in med jullastare. Förstår jag menar? Och sen gör du någon bankomatrån, sen gör du någon stor rån. Och du vet, förstår jag menar? Mm. Så, men vad finns mördarna där? Det finns inga mördare där. Mördarna är där bara om det händer någon konflikt. Mm. Förstår du? Och då är mördaren där. Men mördaren, okej, man ska ha respekt för mördaren. Han är ändå mördare, han gör sin grej, förstår du? Mm. Men han är ingen nyckelfigur i det kriminella vetenskapen, förstår du? Och det är samma sak här. Vi behövde inte mörda någon när vi distribuerade alla det här kokainet. När vi lastade av båtar, när vi låtsas att det var någon hjälporganisation. Förstår du? Ja, det är det jag tänker. För som jag sa innan idag, det känns som att bara för att man lever ett visst liv i kriminalitet då, man måste vara hård hela vägen. Man kan inte spela... Alltså, du ska vara hård när du ska vara hård. Ja. Alltså, bara vara hård och jag är mördare. Ja, det är dumt. Det är meningslöst. I Sverige det finns en inflation på mördare. Det finns alldeles för många mördare. Och det finns för lite hjärnor och professorer i det här kriminella vetenskapet, folk som är kunniga inom kriminalitet, förstår du? Det är väldigt få nu. Det är bara nästan så här folk som tar droger och liksom tramadol och hela den grejen och tror att det liksom bara du mördar någon så är du en stor kriminell, förstår du? Och det är synd. Det är synd och jag klandrar inte dem, därför att systemet är byggt så nu, förstår du vad jag menar? På vissa ställen har de lärt dem bättre. På andra ställen har de inte lärt dem alls. Menar du orter då? Ja. Förstår du? Så när vi körde de här grejerna där, då vi körde hårt. Vi riskade vår tid, men vi var smarta och så vidare. Förstår du? Mm. Så sen, jag var där ett bra tag. Och... Wow man, jag måste bara säga damn det du sa nu. Alltså det är så jävla sant. Och jag hoppas någon hör det här och fattar att det inte bara handlar om att ta ett liv, förstår du? Nej. Och sen jag ska komma till det också. Det här är, jag kommer ha många poäng framöver. Det är bra. Oavsett, vi kommer så här, vi var där, vi lekte, vi var rädda livet. Mm. Och sen vi åkte dit tomme hänta. Du vet, vi tänkte vi ska köra dit 3,5 ton. Det blev värsta horhuset där. Mm. Och sen den här Volkan, han, eller vad säger, de släpper alla från häktet. Här i Sverige eller? Ja, exakt. Alla just grabbar som var häktade, alla mina grabbar som inte flydde, de släpper dem. Men de här var häktade för misstanke om Arlanda eller? Ja, exakt. Ja, okej. Okay. Ja. Och innan vi går vidare där, den här båten med 3 ton var det va? Ja. Var det torskade. De torskade? Ja. Var det några liv som behövde gå åt på grund av en sån bast? Nej. Nej, okej. Okay. Det var bara liksom... Ja, ja det, du tar din risk. Ja. I alla fall... Det jag ville säga med det där, det var så här att jag vill ju inte heller säga att det här med båtarna, hämta båtar från Sydamerika är det mest alltså lukrativa grejen egentligen, därför att alla båtar går inte in. Nej, man riskerar några. För så jag menar, du vet, till exempel som oss, vi var ju små aktörer. Ja. Vi kunde satsa 100, vi kunde köpa 100 kilo på en båt och den båten, om inte den går in, då torskade vi 3 miljoner. Ja, stort slag kanske. Förstår jag menar, du vet, för oss, vi har inte råd att torska 2 gånger, 3 gånger, då blir det inget roligt. Då är det konkurs, bankrupt. Ja, men du vet, ibland går en in och sen torskar en och sen går en annan in. Alltså det är lite av en lotteri och så är det för alla dope boys. Alltså alla, det är de som skickar från Spanien till Sverige också. Det är samma sak, lastbilar, de torskar. Och vissa går igenom, vissa torskar. Så de är hela tiden så här i balansen. Men de som är i businessen är väl medvetna om det här? Ja, det är klart de är medvetna, men det var därför jag inte var så sugen på det där. Just det. För att jag pallade inte torska en massa pengar. För så jag menar, som gamble nästan. Ja, och satsa på fel båt och sen du vet, bara förlora 1 mille, 2 mille, förstår du? När jag kunde åka till Sverige och göra fucking stor rån, spränga en värdtransport och få 25-30 miljoner i en värdtransport, förstår du? Så jag var ju lite så här, jag var i kluven, vad fan ska jag göra det här? Eller ska jag, nu har jag lärt mig det här och nu, du vet, nu vet jag hur det här funkar och det var jätteintressant. Men jag drogs mer åt det här med rån. Och just det.
då efter att jag har varit med vad heter det, med de här kartellgubbarna, då jag tänkte så här, då var jag inne i kriminalitet. Det hände någonting med mig där. Personlighetsförändring. Ja, jag fick en personlighetsförändring, att jag blev så här. Identitet alltså? Ja, jag fick en sån här superkriminell identitet. Det blev i ryggraden liksom? Ja, till exempel att jag vill inte lägga ner nu. Nej, nu du... Jag måste ju klippa hand till att börja med. Och sen, det är bara Gud vet vad som hände efteråt, förstår du? Mm. Hänger du med? Mm. Så jag åker till Sverige. Jag jagar lite och du vet, jag ska planera någon rån. Mm. Och så får jag ett samtal från Sydamerika. Eller från... Spanien? Från Manolo. Mm. För jag tog med mig en lur, du vet. Spansk lur som jag hade. Jag bara, om det är någonting, det bara ringa mig. Så Manolo ringer mig, du vet. För min bror, han är i Sydamerika. Han är där. Så Chocka ringer mig också. Han bara, broder, vet du, du måste åka till Spanien. Det finns ett jobb där. Mm-hmm. Jag kan inte säga så mycket, men det finns bra jobb. De är mer folk. Så jag samlar ihop... några stycken. Men sa han vad för folk? Var det rånfolk eller var det... Ja, min typ av folk. Bro, jag måste gå på toa. Ja, men ska vi pausa? Ja, pausa. Okej, vi gör så här, mina damer och herrar. Det här får bli ett avsnitt sen vi fortsätter. Kommer du ihåg vart vi avslutar nu, Leo? Ja. Okej, så vi tar en paus. Du kan gå på toa. Ja, det var 48 minuter. Bro, det är en timme nästan. Ja, okay. Det är dunder. Så det här blir ett avsnitt, mina damer och herrar. Det är bara att gå. Så om ni gillar det här avsnittet, vi kommer fortsätta. Vi har studion i typ 3 timmar till. Så det kan gå. Jag har inte ens öppnat min bok här. I den här boken finns 2-3 sidor av frågor igen. För jag lyssnade på boken, hans bok igen, och kom på ännu fler frågor för att underhålla er. Och det här är en exklusiv historia som Leo nu sitter och berättar om, när han levde narkos, alltså lärde känna narkomänniskor i Spanien. Förstår ni? Så det är helt sjukt. Gillar ni avsnittet, ge oss tummen upp. Lämna en kommentar om ni vill, framförallt subscriba. Låt kanalen växa på Gud, för att jag har så många mer gäster jag vill hämta. Jag har så många sjuka planer i framtiden, bland annat med Leo. Och det här kan inte hända om inte ni hjälper till, supportar och stöttar oss, okej? Okay? Ge oss en fucking like. Det här får bli ett avsnitt, så följ med i nästa avsnitt. Den kommer om några dagar, okej? Okay, mina damer, det här är fucking kärlek till er. Puss och kram, ciao. Låt mig också ta en drink. Skål på er, ni som njuter av livet. Det är sommar, det är soligt. Puss.